Kammaren övergår då till att debattera justitie- och migrationsminister Morgan Johanssons svar på interpellation 37 av Richard Jomshof, Sverigedemokraterna, angående folkomröstning om invandringspolitiken. Och ordet går först till justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack för talman. Richard Jomshof har frågat kultur- och demokratiministern samt ministern med ansvar för idrottsfrågorna Amanda Lind om hon kan tänka sig att verka för att en folkomröstning om invandringspolitiken hålls i Sverige. Interpellationen har överlämnats till mig. Den 14 juni 2019 beslutade regeringen att tillsätta en parlamentarisk sammansatt kommitté som ska ta ställning till den framtida svenska migrationspolitiken. I kommittén deltar samtliga 8 riksdagspartier, däribland Sverigedemokraterna. Jag konstaterar att migrationspolitiken är föremål för en omfattande debatt och behandlas ingående inom ramen för de beslutsförfaranden som den representativa demokratin tillhandahåller. Jag avser därför inte att verka för att en folkomröstning som Richard Jomshof efterfrågar. Tack för talman. Tack så mycket, Richard Jomshof, Sverigedemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack för ordet. Svensk invandringspolitik har under lång tid varit väldigt extrem. Och det spelar ingen roll om vi gör en jämförelse med våra nordiska grannländer eller om vi gör en jämförelse med övriga Europa. Det svenska asylmottagandet är till och med större än våra nordiska grannländers sammanlagda mottagande. Och till detta kommer det jag anser vara en massiv och oansvarig anhöriginvandring. Och resultatet är tydligt. Sverige var en gång ett tryggt, stabilt och homogent land och kännetecknas idag istället allt mer av splittring, segregation, ett ökat utanförskap och en ökad otrygghet. Stenkastningar, bilbränder, överfall, misshandel, personrån, sexuella övergrepp, överfalls- och gruppvåldtäkter har kommit att bli allt vanligare. Inte bara i våra invandrartäta förorter utan även i den svenska stads- och gatubilden rent allmänt. Och till detta kommer då en accelererande islamiseringen, importerad antisemitism, en importerad grov gängrelaterad kriminalitet med sina återkommande uppgörelser, skjutningar och sprängningar. Samtidigt kan vi då också se hur den svenska välfärden inte räcker till. Hur den håller på att raseras. Och detta som en direkt följd av just den här politiken. Och det har gått så långt att svensk invandringspolitik till och med ifrågasätts i våra nordiska grannländer. Man förlöjligar Sverige. Man förlöjligar Sverige för den politiska inriktningen och för det man anser vara ett dysfunktionellt ledarskap. Och jag håller ju med. Det är med rätta. Och allt fler människor och familjer försöker förtvivlat flytta bort från de här områdena. Från otrygghet och våld. Men också totalhavererade skolor och så vidare. Men problemet är att snart finns det ingenstans att flytta. Det finns snart ingen kommun eller någon landsända som är förskonad från de här problemen. Från det jag anser vara massinvandringens skadeverkningar. Och det här socialliberalernas mångkulturalist experiment håller på att rasera precis allt. Och fru talman, jag tackar naturligtvis justitie- och migrationsministern för svaret på min interpellation. Jag anser dock att det är otillräckligt och jag anser också att det är felaktigt. Det stämmer inte att migrationspolitiken är föremål för en omfattande debatt. I alla fall inte om man med det menar att den skulle vara objektiv, saklig eller korrekt. Den som har vågat sig ifrån eller ifrågasätta det jag anser var många gånger ett totalt vansinne, har förlöjligats, smutskastats. Ibland också har man hotats, misshandlats. Andra har blivit utslängda av sina fackförbund. Andra har blivit av med sina arbeten. Samtidigt har socialister och liberaler många gånger med hjälp av media spridit allt från skönmålningar och halvsanningar till rena lögner om invandringspolitik. Förlåt. Det är anmärkningsvärt att det svenska folket aldrig har tillfrågats om det här. Om man vill ha den här massinvandringen, om man vill ha det här samhället. Om man vill vara en del av det här jag anser vara ett mångkulturellt experiment. Man har aldrig tillfrågats om det här. Och en rad undersökningar sedan 90-talets början visar faktiskt i själva verket att det är en liten minoritet som har drivit på den här politiken. Man har aldrig haft det svenska folkets stöd i frågan. Och därför är det ju märkligt att man faktiskt inte har tillfrågat, att man har varit frågat det svenska folket om man vill ha det här. Utan man har satt sig på någon sorts hög häst och drivit igenom något som det svenska folket inte vill ha. Sverige håller på att slita sönder. Och vi är på väg in i en situation där svenska folket är på väg att faktiskt bli en minoritet i sitt eget land. Och det är klart, för mig är det självklart, fru talman, att man faktiskt då är öppen och tydlig med vad som håller på att hända. Att man också då frågar det svenska folket om man vill ha det här
den destruktiva politik som till exempel Socialdemokraterna förespråkar eller en mer ansvarsfull som Sverigedemokraterna förespråkar. Tack för ordet. Tack, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Tack, fru talman. För det första, vi har ingen massinvandring till Sverige. Sanningen är den att när vi tittar på antalet asylsökande så är nu det lägsta antalet på 13 år. Och av de som kommer till Sverige och söker asyl, där är bifallsandelen 27%. Det är alltså mer än 2/3 av de som ansöker om asyl som faktiskt inte får asyl och som därmed får lämna Sverige. För det tredje så målar Richard Jomshoff upp en mörk bild av brottsutveckling. Och det är korrekt att vi har ett problem med gängkriminalitet och med skjutningar och sprängningar. Och där har vi nu ett stort åtgärdsprogram som vi började dra igång redan förra mandatperioden med fler poliser, höjda straff, ökad kameraövervakning, bättre verktyg för poliserna. Vi måste helt enkelt stampa ut den gängkriminaliteten ur de utsatta områdena. Det är ett av våra allra viktigaste frågor. Men man måste också ha lite sans och balans, tycker jag, i retoriken. Jag påstår, och det är så, att det är lägre risk att dödas i Sverige idag än vad det var för 30 år sedan. Det är lägre risk att dödas i Sverige idag än vad det var för 30 år sedan. Och det beror på att det dödliga våldet per capita har minskat faktiskt i Sverige. Vi har ungefär ett 100-tal fall av dödligt våld och vi har haft under ganska lång tid. Samtidigt har befolkningen ökat. Och det rimmar ju dåligt, skulle jag vilja säga, med den mycket, mycket mörka katastrofbild som Richard Jomshoff så gärna vill måla upp. Så massinvandringen har vi inte, utan vi är tillbaka i en situation där vi har en kontroll på antalet migration, de som kommer till Sverige. Och den ska vi behålla. Vi behöver långsiktighet i migrationspolitiken. Det är därför vi tillsatte den parlamentariska kommittén. Där sitter ju Sverigedemokraterna i den. Det är ju din egen partiordförande, Jimmie Åkesson, som sitter i den kommittén för att diskutera bland annat hur ska vi göra efter det att den tillfälliga lagen löper ut. Vi stramade ju åt lagstiftningen så att den nu är nere på EUs miniminivå. Och då är frågan, när den löper ut om 2 år, hur ska då regelverket se ut? Jag kan garantera alla som lyssnar på den här debatten att jag tänker inte medverka till att vi återigen tappar kontrollen på det sätt vi gjorde 2015. Dit ska vi inte igen. Richard Jomshoff vill ha en folkomröstning. Hur skulle den alternativen i den folkomröstningen se ut? Ja, frågar man Sverigedemokraterna så skulle det vara alternativ antingen att vi ska ta emot invandrare eller att vi inte ska ta emot några invandrare. Då ska man ju veta att det andra alternativet, att inte ta emot några invandrare, det skulle i praktiken innebära att Sverige i så fall får mäla sig ur en lång rad internationella sammanhang. EU kan vi inte vara kvar i. De internationella konventionerna som FN har satt upp kan vi inte heller vara kvar i. Europarådet kan vi knappt heller vara kvar i. Det skulle bli konsekvenserna av om vi, likt Nordkorea, skulle dra ner rullgardinen och stänga gränserna så att ingen människa får lov att komma till Sverige. Så att det är den här. Det är därför skulle jag vilja säga också att de här frågorna lämpar sig för en parlamentarisk kommitté som man ska ha. Därför att jag tror inte att Richard Jomshoff kan producera ett alternativ i en folkomröstning som skulle kunna ta in de nyanserna. Vi har 60 miljoner flyktingar i världen. Män och kvinnor och barn som kan gå under om de inte får möjlighet att få en tillflyktsort. Erfarenheterna av andra världskriget var ju just det att alla länder i sådana lägen ska ställa upp för att hjälpa de som flyr från tortyr, från krig eller från andra umbäranden. Det är det som är asylrätten. Rätten att söka asyl, rätten att få skydd om man riskerar förföljelse eller död. Och den asylrätten, den tänker jag värna. Tack för talman. Tack. Richard Jomshoff, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack för ordet. Alltså såväl antalet som andelen av de som är utrikesfödda i Sverige har ökat kraftigt. Och 2000 utgjorde andelen utrikesfödda drygt 10% av befolkningen. Och idag är det närmare 20%. Och där är asylsökande och illegala invandrare inte inräknade. Det är alltså en fördubbling på 20 år. Och då talar vi alltså endast om de som är utrikesfödda. Och att det tidigare har funnits en ganska stor andel utrikesfödda i Sverige från länder som kanske Finland, Polen eller Norge, alltså grannländer. Det är inte konstigt, för att det är just grannländer, länder som vi har en gemensam historia med. Och inte minst Finland, en 600-årig historia. Och som vi vet finns det ju även svenskar som
som en svensk minoritet i Finland. Och vi har ju mycket som förenar våra länder, våra grannländer. Men det vanligaste landet bland de som är utrikesfödda i Sverige är ju inte längre Finland, utan det är ju Syrien och Irak som har gått om Finland. Och då talar vi inte om en förändring som vi har haft med Finland kanske på hundratals år, utan vi talar om några tiotals år eller endast några år. Och resultatet är ju tydligt. Vi ser ju resultatet i förorter och i kommuner i form av utanförskap, segregation, splittring, havererad välfärd, våld men också islamisering. Och fru talman, det har naturligtvis alltid funnits invandring till Sverige. Och det är klart att det ska finnas invandring till Sverige också även fortsättningsvis. Och man kan ju ta upp 50-60-talen som ett tydligt exempel på när det kom människor från Europa till Sverige för att arbeta i svensk industri. Den invandringen var ju någonting vi behövde, det var ju fördelaktig. Till skillnad från den invandring vi ser nu som är tärande. Det är raka motsatsen. Därav de problem vi idag ser. Och frågan jag ställer mig, eller ja, det är ju tydligt att kanske inte migrationsministern eller, förstår alltså problemet med den politik man faktiskt driver. Men också att Socialdemokraterna de facto är ansvariga för de problem vi idag ser. Och varje gång vi ser en, vad vet jag, en ung pojke som misshandlas eller rånas eller en ung flicka som utsätts för övergrepp eller i värsta fall kanske till och med gruppvåldtas, då är det en följd av den här politiken och det bär ju också Socialdemokraterna ett indirekt ansvar för den här händelsen. I ett nummer av Dagens Samhälle från år 2012 kan man läsa en artikel. Framtidens Sverige finns i Botkyrka. I artikeln så uttalar sig såväl Stefan Löfven som kommunstyrelsens ordförande om den socialdemokratiskt styrda kommunen. Och vad är det då som gör kommunen så speciell? Vad är det som har skett i Botkyrka som gör att man vill att det ska vara det som sker i Botkyrka idag, att det ska vara dagens, alltså Sverige imorgon? Vad är det som har hänt? Vad är det som gör det så speciellt? Jo, det är ju, om man läser artikeln, att det är Sveriges mest internationella kommun. Att svenskarna är i minoritet. Att etnisk mångfald är en tillväxtfaktor. Man kan också läsa att lintottarna kommer aldrig tillbaka. Eller, jag citerar, här ses befolkningens nya sammansättning som något önskvärt och framtidsinriktat. Det är alltså önskvärt och framtidsinriktat att svenskarna blir i minoritet. I sitt eget land. Där har vi, om jag tolkar artikeln rätt, framtiden Sverige om Socialdemokraterna får bestämma. Och plötsligt börjar jag faktiskt förstå varför vi har 2 miljoner drygt utrikesfödda människor i Sverige. Det är framtiden Sverige man bygger. Och när vi dessutom befinner oss i en situation där Socialdemokraterna tappar väljare, är man tvungen att fylla på med nya lydiga socialister som är villiga att rösta på Socialdemokraterna. Men då menar jag kan ha full respekt för att man tycker så. Det är helt okej. Okay. Man får tycka så. Jag gör det inte. Jag tycker det är jättemärkligt. Men det vore ändå klädsamt att man faktiskt frågar det svenska folket då. Om man ställer upp på den här politiken eller inte. Om det svenska folket är villigt att ge bort sitt eget land. För det är precis det handlar om. Och jag anser att det är djupt odemokratiskt. Och jag anser att det är djupt föraktfullt mot det svenska folket om man inte gör så. Tack för det. Tack, justitie- och migrationsminister Morgan Johansson. Varsågod. Så har vi då hört den här retoriken nu ett varv till. Det är inte första gången som du pratas på det här sättet. Nej. Jag verkar, Richard Jonsson, i en tradition som bygger på solidaritet, på medmänsklighet, på internationell samverkan, på allas lika värde. Det är det som styr det socialdemokratiska partiet i grunden. Richard Jonsson verkar i en annan tradition. Den traditionen, den bygger på att odla hat, att odla misstro mellan etniska grupper, att hetsa mot invandrare, att skylla alla samhällsproblem som överhuvudtaget går att finna på någon annan och peka ut den gruppen. Att framställa människor med, som har en annan etnisk bakgrund, som obegåvade, som korkade, som mindre värdiga och mindre värda och farliga. Det är genomgående i Sverigedemokraternas retorik så gott som alltid. Det är det ni går ut på. Det här syndabockstänkandet. Alla problem ska skyllas på invandrare. Och så glömmer han ju att av de människor vi pratar om, ja, då har vi till exempel idag över 1 miljon löntagare som är född på svensk arbetsmarknad, som är födda i ett annat land. Richard Jonsson pratar om tärande. Alltså vi talar om industriarbetare, undersköterskor, lärare, läkare, butiksanställda, hundratusentals människor som är födda utomlands men som varenda dag går till jobbet för att arbeta för det land som är vårt gemensamma hem, som är Sverige. De arbetar för dig, Jomshof. De arbetar för mig,
De arbetar för oss, de arbetar för våra barn. De kommer att arbeta för oss när vi blir äldre och en gång ska in på äldreomsorgen. Då säger Jomshof att nu ska vi folkomrösta om invandring och så ska vi bedriva kampanjer då för eller mot invandrare. Det har bedrivit sådana kampanjer för i Sverige. Jag la precis ifrån mig Ola Larsmos bok Djävulssonaten som handlar om retoriken på 30-talet, hur man drev kampanjer just mot exempelvis att Sverige vid den tiden skulle ta emot judar. Det mest kända mötet var i Uppsala studentkår 1939, bollhusmötet. Då handlade det om Sverige skulle ta emot en grupp judar från Tyskland, judiska läkare. Då, fru talman, då gick den tidens Jomshofar upp i talarstolen och sa precis på samma sätt som Richard Jomshof säger idag. Varnade för allt hemskt som skulle inträffa om Sverige skulle göra detta. Främmande folkelement, som man kallade det på den tiden. Jomshof har andra ord, men han menar exakt samma sak. Stoppa judeimporten, sa de. Jomshof har andra ord, men han menar exakt samma sak. Och fru talman, den tiden socialdemokrater, de stod på andra sidan. De sa, vi måste visa medmänsklighet och humanism i den världen som vi lever i. Så det här är, fru talman, inte varken första eller sista gången som vi har den här debatten. Den kommer att fortleva. Vad tror ni hände efter kriget? Ja, då sprang alla den tidens Jomshofar, sprang ju då och gömde sig i skogen. När de förstod, när det gick upp för dem, vad den här typen av retorik hade inneburit på riktigt, så att säga. Nej, fru talman, min åsikt är att Sverige ska ta ett ansvar för flyende människor. Inte mer än att vi klarar av. Inte tillbaka till 2015. Inte på ett oreglerat och kaosartat sätt, utan med ordning och reda, men med bevarad medmänsklighet och humanism. Tack, fru talman. Tack så mycket. Richard Jomshof, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Det finns väldigt mycket att säga om det här senaste inlägget från statsrådet. Anmärkningsvärt, men jag är inte förvånad faktiskt, för att det är så det brukar låta från statsrådet. I grund och botten en ganska otrevlig och oförskämd människa faktiskt. Svårt att hålla sig till saklig och korrekt retorik. Nåväl. Nytt dystert rekord. 45 sköts ihjäl 2018. Kvinna i 30-årsåldern död efter skottlossning i Malmö. Pojke i 13-14-årsåldern skjuten i Huskvarna. Facket sätter stopp. Inga väktare jobbar i Rinkeby. 112 barn har rånats i Göteborg. Bara i år. 50 ungdomar håller Växjö City som gissland. Misstänkt gruppvåldtäkt i Stockholm. Alltså, den här listan, fru talman, kan göras enormt lång. Det här var bara några enkla sökningar jag gjorde igår kväll. Det är bara ett litet urval. Ett litet urval som tydligt visar vad den politik som Morgan Johansson företräder, vad den har lett till. Ja, det är väldigt tydligt. Och vilket enormt misslyckande det mångkulturella samhället de facto är. För det hänger ihop. Det ökande utanförskapet, den ökade splittringen, den ökande segregationen, det allt våldsamma och otryggare samhället, det hänger ihop med den politik som Socialdemokraterna och Morgan Johansson företräder. Och jag beklagar att justitie- och migrationsministern inte verkar förstå det här. Och jag beklagar också den väldigt låga retoriken. För skulle man egentligen prata vad som hände på 30-talet, så är det inte alls den skönmålning som statsrådet ger. Det är tvärtom så att Socialdemokraterna var ju ett parti som kröp ganska lydigt efter de tyska nazisterna. Och som en sista kommentar när det gäller huruvida invandringen minskar eller inte. I år kanske vi räknar med 100 000 människor till Sverige, alltså 1% av Sveriges befolkning på ett år. Det är som en stad som av Helsingborgs storlek till Sverige på ett år. Tack så mycket. Tack för det. Tack. Justitie- och migrationsminister Morgan Johansson, slutreplik, varsågod. Ja, tack, fru talman. Jag kan nu leva med att Richard Jomshof tycker att jag är otrevlig och oförskämd. Sånt där får man ju höra så fort man ger lite mothugg till Sverigedemokraterna, får man höra det där. Ja, men det börjar kanske bli dags att sätta ner foten mot er ibland på ett lite tydligare sätt. Så att ni också får känna på vad det handlar om när man verkligen sätter emot er argumentation. Richard Jomshof, åk du till koncentrationslägren i Tyskland och läs listorna över döda socialdemokrater och fackföreningsmän
som hamnade där när nazisterna tog över det. Sen kan vi tala om historien. Stå inte här och försök göra någon historieförfalskning och historierevision, för den kommer du att förlora, den debatten. Fru talman, för mig spelar det ingen roll om man är svart eller vit. Begår du brott så ska du buras in. Det måste vara samma regler som gäller rakt över. Och det är det som skiljer oss åt. Därför att Sverigedemokraterna bryr sig i praktiken inte om brott som svenskar begår. Jag ser aldrig Sverigedemokrater reagera på när det är en svensk, etnisk svensk som vi har begått något brott. Utan ni använder kriminalpolitiken för att driva fram frågor kring er invandringspolitik. Det är inte brotten ni är emot, det är invandringen. Det är det som skiljer oss åt. Det vi nu sätter i sjön och har börjat sätta i sjön när det gäller att bekämpa de gängkriminaliteten, det kommer vi att fortsätta med. Jag är övertygad om att med rätt resurser, med ökade möjligheter till verktyg för polisen, med hårdare straff, och då kommer vi kunna stampa ut också den allra mest allvarliga gängkriminaliteten. Men blanda inte ihop det här med någon allmän invandringsdebatt, för det ställer jag inte upp. Tack för talman. Tack. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 37 av Richard Jonsson, Sverigedemokraterna, angående folkomröstning om